Men vi vill verkligen till norra Norge. Jag står utanför fönstret och hon ser mig inte. Ellen gånger Ellen är lika med Ellen upphöjt till 2. God morgon och välkommen, eller välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Nu är klockan 9:12, jag vet inte om ni kan se, men den är 9:12 och jag tänkte käka frukost. Den är faktiskt inte så mycket för att vara lov, jag har sportlov denna veckan. Jag tänkte göra såna här mackor med älskade Nutella på. Nu har jag ätit min frukost och borstat tänderna och tagit bort mitt väldigt, väldigt fula nagellack som jag hade på sen innan. Nu tänkte jag att jag först skulle ta och städa lite. Alltså, det är egentligen inte stökigt, men jag känner att jag har lite grejer här som inte ska vara där. Så jag tänker att jag ska ta bort det. Sen ska jag ta och sminka mig och klä på mig. Jag och Ellen ska sen vid lunch ta och käka lunch i stan, så vi ska åka in till stan sen. Så där, nu har jag fått på mitt smink. Det blev inte jättebra, men whatever. Och så får på mig lite kläder. Så jag tog denna långa armade tröjan från Kappa och dessa skinnbyxor som var med i min senaste haul. Nu är klockan 11:18 och 11:50 ska jag gå till bussen och möta upp Ellen på vägen, så ska vi gå till stan för att käka lite lunch. Vi vet inte riktigt än vart vi ska gå och käka lunch. Då vårt favoritställe förmodligen är stängt. Så, vi vet inte riktigt var vi ska käka lunch någonstans, men det kommer vi på när vi kommer till stan. Vi har varit i stan och käkat, så drack vi en iskaffe. Och nu har vi gått hem hela vägen från stan, det är långt. Och vi har pratat om vår sommar. Bird whisperer. Ja. Vi är verkligen på sån här riktigt lång roadtrip. Och sen bara också korta. Men vi vill verkligen till norra Norge. Och köra runt där bland... Speciellt Trofors. Vi ska... Back where are we going? Exactly, we're visiting Trofors. Yep. Men ja, som sagt, vi vill köra i Norge. Men vi har ingen bil som vi kan köra. Så... Ja, yeah, we're going to plan that. Yep. Men vi liksom måste köra på sommaren, för vi kan inte köra på vintern, för då är ju, då är is och det är inte så bra. Men ja, det har vi pratat om när vi har gått hem. Mm. Nu har jag precis kommit hem och jag har bara bytt om till andra kläder för att jag var alldeles för varm. Alltså det var helt fel dag att välja skinnbyxor. Alltså jag märkte det direkt när vi bara gick till bussen. Alltså jag höll på sig. Alltså, i hjäl om ben. Alltså det var så himla varmt. Alltså jag visste att det skulle bli varmt, men jag tänkte inte just då på det faktumet att skinnbyxor är väldigt varma. Så jag var väldigt varm i början, sen blev jag kall och sen blev jag varm när vi gick och sådär. Så jag har i alla fall på mig denna t-shirten och ett par snygga pyjamasbyxor. Jag hittade inga mjukisshots, så fick bli ett par pyjamas-shots istället. Nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Solen börjar gå ner. Och jag är sugen på att känna på vattnet. Alltså, I know that it's not going to be warm.
Jag vet att Mattis inte kommer vara så här. A week after it's been ice on the ocean. Alltså det är ju fortfarande is på havet, men det är inte is över vårt ställe. Och jag tror inte det var det överhuvudtaget. But I feel like doing that. Okej, så jag får på mig ett par mjukisbyxor och got it. Åt lite chokladkaka. That's nice. I alla fall så har jag fått på mig ett par mjukisbyxor och jag tänkte kolla nu hur långt jag och Ellen gick innan idag. Outdoor walk. Vi gick 4,29 kilometer i på 59,39 minuter. Så det var bra. Fast vi tog också bilder och då glömde jag stänga av den. Så typ 5 minuter får man räkna bort från det. Så 54 typ. So that's a really good walk. As you can tell, it is not going to be warm. Men wow, vad fint det här var. Oh my god. Okej, nu har jag bara tagit lite bilder och nu ska jag känna på vattnet. Jag brukar alltid känna på vattnet gå ner så här när det är lite kallare än vad det ska vara för man ska kunna bada. Bara känna på vattnet. Dock brukar jag inte göra det i februari. Because that's insane early. Alltså, och nu i år också när det var så här minus 20. Så det är is här. Alltså det är aldrig is här, men det är is. Och jag bara, jag ska känna på vattnet alltså. Okej, nu ska ni få min reaktion när jag känner på vattnet för första gången in 2020. Så vi tar av min ena strumpa, jag behöver inte ta av båda. Det är inte iskallt så att jag känner att min fot domnar, men alltså jag skulle kunna bada i det, men då är det ner, upp, ta på handduk. Fast ändå inte, för att jag vill inte bli sjuk. Och nu med hela coronagrejen så känner jag att det är en väldigt dum idé att bada så man blir sjuk. Here we go. Yeah, that was cold. That was so cold. Det är 2,6 grader ute. Alltså det känns verkligen, verkligen inte som att det är 2,6 grader bara. Alltså det är typ ingenting. Okej, men jag tror jag ska ta och duscha nu. Sen efter det ska jag fixa min mat. Så jag har det gjort. Äta. Sen så får vi se vad som händer efter det. Men jag kommer sitta här en stund och bara inte vilja gå upp. Men sen ska jag duscha. Okej, så jag har varit på min telefon nu. Jag sa att jag skulle direkt gå och duscha. Men obviously så gjorde jag inte det. Och jag tänkte nu precis ta och duscha. Jag tar mina smycken och sådär. Liten, I don't know what that was going to be. Så ringde min farmor. Och så frågade hon och jag vill ha mat. Jättegulligt. Så, jag ska hämta mat hos farmor snart. Sen, så jag ska äta först. Sen ska jag duscha. Det blir en annan ordning än vad jag tänkte. Men jättegulligt verkligen av henne. Nu ska jag i alla fall gå till farmor. Jag kunde tydligen äta hos dem. Men jag ska sitta långt ifrån. Men ja, jag ska då gå här hos farmor nu. Och så ska jag käka pyttipanna. Det ska bli gott. Sen ska jag hem då. Och fortfarande duscha. Ja, det är jättemörkt. Ja, ni kan inte se mig. Det ser ut som att jag har gått in i mörkret. Gud. Ja, jag ser ju ingenting heller. Oh. Gud. Så. Jag kom ute. Ni kan inte se att jag är ute, men jag är ute. Oh. Jag är ute. Nej, de ser mig inte. Då kommer inte jag in, eller? Bara såhär, kom in. Kom inte in, ska kolla. Så har de öppnat. Nej! Jag är inte låst, jag kommer inte in. De ser mig inte.
kan vinka här. Hallå. Hallå. Jag står utanför fönstret och de ser mig inte. Nej. Eller? Ja. Jag tror farmor ser på mig nu. Ja. Jag stod där jättelänge. Nu har jag ätit hos farmor. Ni fick se det här i klippet när jag gick dit. Men inte när jag åt, men jag vill inte ta fram kameran. Även om att farmor visste att jag vloggade idag så vill jag inte det. Så jag har i alla fall ätit nu. Nu ska jag duscha så vi ses när jag har duschat. Så där ja, nu har jag kommit ut ur duschen lite hastigt. Då Ellen är utanför. Hon är inne med typ såhär jättemånga gånger medan jag duschade och jag kunde ju inte svara. Även om jag hade musik på min sida, jag ville inte svara mina samtal, vilket jag tycker är jättedåligt, men det gick inte. Så yeah, I'm outside. Ellen står här utanför. Jag kan inte stå ute och frysa. Yes, you're right. It's cold as shit. Yeah, I know. I'm sorry. I was standing in the shower. Var det kallt ute? Ja, nu var det frysigt. Så vi ska göra popcorn. Vi har kollat på The Devil Wears Prada. Och så slutade min telefon funka. Så nu ska vi göra popcorn istället. Och fortsätta kolla. Och fortsätta att kolla. Och där kommer Ellen. Ja. Grejen är, jag kom på ett skämt. Det är liksom Ellen gånger Ellen är lika med Ellen upphöjt till 2. Alltså. Oh, liksom, liksom Ellen upphöjt till 2. Och jag tycker så himla smart. Jag tror jag ska ha det som inbjudna caption. Bara ett minut. Liksom bra. To her YouTube channel. Subscribe. And listen to me on Spotify. Jag heter Ellen K. Yeah. You should do that. På Spotify. Länk i beskrivningen. Säger jag. Om hon kommer ihåg. Okej. Okay. Bye all. Här har vi våra popcorn. Och vatten. I ett glas som har gått sönder. Det gamla glas. Och vatten. Vi håller på att airdroppa bilder så länge. Vi har också vatten i kroppen. Fun fact. Jag ser jättehemsk ut. Jag ber om ursäkt för det. Jag har precis fixat med min ansiktsrutin. Så jag ser inte the best that I have ever looked like. Men ni får bara för några sekunder vara van vid ser det ansiktet, jag vet inte vad jag ska säga, jag är så trött. Ellen har i alla fall gått hem och jag tänkte att jag skulle avsluta denna videon här. Då jag bara ska lägga min säng nu och kolla på någon bra serie och sen sova. Så jag hoppas verkligen att ni tyckte om denna lite mer vardagliga vloggen, även om att jag är på lov. Men det är liksom, ja, det är så här en dag för mig kan se ut. Om ni gjorde det. Får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Jag hoppas verkligen också att du kommer att kolla på min nästa video.